Jag tar ditt ben. Ja, ta mitt ben. Ta på mitt ben. Jag tar på mitt ben. Jag tar på allas ben. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till våran lilla julkalender och gul jod på er. Nu ska vi ta nummer 14. Gul jod. Kör vi. What? Ja, du vill ha koden också. Ja, ja tack. Hur har du tagit med i den? Du har valt rätt kod. Ja, rätt kod. Jag som önskade titta stuvalorer i lastrummet. Stuvalorer i lastrummet. Det gäller att fylla utrymmet med så många lådor som möjligt. Fylla utrymmet. Tangenterna och mellanslag och sätta ner lådorna på rätt plats. Okej. Okay. Ah, det är Tetris. Ja, tagga. Aha. Ja, det är väl inte Tetris eller? Fast det är Tetris fast konstigt. 3D Tetris med bara fyrkantiga block. Ja, vad fan. Skitenkelt. Ja, vad fan är det här? Kör bara. Vart den är ju? Man ser inte vart det är. Man ser inte vart de är. Det är alltid något så här som verkar skitenkelt. Och sen bara, nej det här är fan någon jävla skit. Ja. Det är skitenkelt. Så har varje avsnitt varit. Ja. Man ser ju inte, nej man ser fan inte vart. Man ser inte förrän det är för sent. Det är synd att det inte är en skugga eller någonting. Ja. Nej! Men jag tryckte på fel knapp. Försök igen. Alltså, jag ser att det var så långdraget. Ska du ha? Det gjorde du bra. Kommer det vara större? Ja, det kommer vara större utrymme. Alltså, fy fan, vilket sugigt spel. Ja, jag håller med. Men vänta lite, det är säkert samma utrymme, men olika former. Man måste trycka på den här jäkeln. Fattar att man bara får ett... Åh, ah! Oh, jävlar! Är du seriös? Fattar att man bara får ett spel om dagen och så är det här. Oh ja. Undrar vad dagens spel kommer vara. Sitta och göra det här i några timmar, ungjävel. Lägg alla ljusa lådor på botten och alla mörka på toppen eller tvärtom. Fan, snacka om att göra det svårt för sig. Kul om du hade fuckat upp här. Tack ska du ha. Det gjorde du bra. Jag får ont i armen. Ja, ja. Kolla hur stor det kommer vara. Nej, det är samma. Ja, det är samma. Oh my god. Då skulle gjort att det gick... Ah! Oh! Det kommer såna. Men, nej, jag vill inte spela mer. Men hur åker du fort ner? Space. Aha, space. Jag fick ont i handleden och på det här. Ja, du var fan fokuserad. Jävlar, ja, jag klarar i alla fall två. Jag kan inte fokusera. Okej, sorry. Ja, just det ska ju gå snabbare också. Oj, vi kan... Ja, är du arg? Kan man kan göra ett kors nu om man gör mörker. Jag försöker sitta och räkna här. Det är så det ska vara när man spelar Tetris. Man ska ju sitta och bli... Oj, jävlar. Oh, då kommer det sida också. Ja. De jävlarna. Tänk om du bara skulle haft ett hål kvar och så kommer en sån. Det är ju det som är. Man måste nästan behålla lite hål för att... kolla. Ah. Hade han inte haft ett hål kvar för att ställa den så hade det ju gått åt helvete. Kolla. Ja. Nej. Ah. Oh. Ja, nej men... Vi får räcka. Ja. Vi tackar väl för ja, det. Ja, men tack så mycket för att ni tittade på det här avsnittet. Vi försöker väl igen. Nej, vi gör någonting. Vi stöttar oss på Patreon och så ses vi imorgon igen. Ja. Ja. Hej då! Hej då!